Det är tisdagen den 15 april 2014 och du tittar på Gamerfeed. Jag heter Daniel Gren och detta är dagens rubriker. Microsoft meddelade tidigare att den stora apriluppdateringen för Xbox One kommer rullas ut idag. Uppdateringen ska, ifall man ställt in sin konsol korrekt, ske per automatik och kommer bland annat göra det möjligt att se status på sina appar och sparade filer, erbjuda automatisk omstart av själva konsolen och ge 50 Hz stöd för Blu-ray med mera. Igår utannonserades Soda Drinker till Xbox One. Utvecklarna kallar spelet den mest avancerade läskdrickarsimulatorn på marknaden och de utnyttjade Microsofts ID1 Xbox-program för att få ut denna titel på konsolen. Utöver ett exklusivt spelläge för Xbox One utlovas också över 100 olika dryckessimulationer och ett helt nytt och hemligt spelläge som endast kommer vara tillgängligt på Xbox One-versionen. Håll utkik efter denna läskande titeln på en Xbox One nära dig. Ni ser, vi greppar efter strån här. Kommentera gärna avsnittet så ses vi i veckans sista avsnitt av Gamerfeed imorgon klockan 18:00 här på powergamer.se.